Maestro Fyrens plan. Och Jim. Jim. Jum. Maestro Fyrens plan. Kapten Liljeholm. Ja, hej då. Idag grillar vi. Ja. Tror vi. Vi tror det i alla fall. Ja. Åh, hej och hå, det var tufft det här. Nu har man hämtat sig i alla fall, eller hur? Ja, vad fan är det jag trodde på? Så fort fick jag blivit äldre. Det är jobbigt att... Vad heter det? Så jag blivit äldre också. Och gå upp här. Ja, tur med vädret i alla fall. Eller hur? Ja. Tur med vädret idag. Tur med vädret igår också. Korv med brön. Nej. Jag bjuder på skjuts på min vill och Sofie. Så hoppa upp och följ med. Vi kan ta en sväng till parken och titta för sant där har vi. Ja, men fint. Vilken tupp all läst nu innan maten. Stoppa filmen. Så, hur tar man kort nu då? Det är bara... Stoppa filmen. Ja. Paus står det. Kan jag ta kort då? Eller mycket. Han kommer ut i köket mycket. Nej. Nej. Bra. Ät vi några ketchup i hela byxan. Du äter korv med bröd, du äter gott. Hejdå.